5, 4, 3, 2, 1. Kör! Start 100, höger 5 över krön, 60. Vänster 4 plus lång, nyper något och öppna något över krön, 120. Ja. Höger 3, lång, öppnar över krönet, 50. Höger 4, lång, öppnar över krön, lucka 120. Varning, vänster 5, krön till en höger 3, som nyper till en 2a. Höger 3 nyper till en 2a. Över krönet. Till vänster 4, höger 4 plus minus, menar, förlåt, vänster 4, över krön till 50. Vänster 3, lång. Vänster 3 här. Höger 4. Ja. Här, 150. Höger 4, sen höger 3, 120. Varning över luft på lift på asfalt. I vägskälet. Där höger, där är nog höger 3, ja, precis. Ska det vara ett lyft ut på asfalten. Höger 5 där. Här är lyftet. Höger 5 till nypet till 4. Höger 5 nypet till 4. Till vänster 3. Vänster 5 först, vänster 3. Vänster 3 här. Nyper. Till höger 6. Över krön. Ner 50, vänster 4. Så nypet till 3. Nypet till 3 gör den. Vänster 5. Ja, vänster 5 där, litet krön till vänster 4. Nu vet jag, ett höger 5 här. Höger 5, vänster 4 till vänster 4 minus. Ja, där har vi något. Varning, osynlig höger 3. En öppen som nyper till en etta i vägskälet här. Ja, det var snyggt. Sten inne var också. Vänster 4 till höger 4. Till höger 3. Ja, nu lugnar vi oss lite. Till höger 3 där, till vänster 2 lång. Höger 3, till vänster 2 lång. Vänster 3 efteråt. Helt hinder inne. Där var vänster 2 hinder inne på denna. Höger 4 efter det. Där, höger 4, 180. Till höger 3, halvlång över krön. Nyper, öppnar och nyper till 2, öppnar och nyper till 2. 50. Dubbelvarning, vänster 3. Men räcke, räcke inner och ytter tydligast vi gör nu. Till höger 3 där, litet krön, vänster 4 där, 50. Till vänster 4 till en höger 4, som öppnar. Till höger 4 där, vänster 4. Upp, vänta, höger 2 här, höger 2 här, tror jag. Jo, det måste vara höger 2 där. Till höger 5, vänster 2 över krönet, 50. Med spaning. Vänster 4 i höger 3 över lyftet här, höger 3 över lyftet. Till vänster 1 i vägskäl, sten inner. Höger 4. Höger 4. Och vänster 2 där, 30. Höger 4, vänster 2. Vänster 2 till höger 5 över krön. Vänster 4 till höger 3. Och vänster 4, höger 3. Till höger 2. Höger 2 där. Höger 3, över krön, sten inner, vänster 2 där, till höger 4, vänster 2, till höger 4, lång, höger 3, sten inner, till vänster 3, lång, nyper något, höger 3, sten inner, vänster 3, nyper något, och där höger 4, sten inner, höger 4, sten inner, vänster 3 efter denna, vänster 3, sten inner här med, mycket sten, höger 4, till höger 4 igen. Till höger 3. Höger 3 plus där. Till höger 5. 120. Dubbelvarning. 20 osynlig. Här avåka böjen. Avåka böj. Höger 4 till ett nybete 2. Kronikerdike allting. Snyggt. Vänster 4 så nybete 3. Vänster 4 nybete 3. Vänster 4 igen över krön 120.
Väster 4 igen. Till 80, väster 4 igen, halvlång. Till väster 3 är vägskäl, stenytter. Jag vet inte riktigt var den är, jag vet inte, där är den. Där är den, och här, väster 3 är jag. Till väster, höger 3. Till väster 3. Till höger 3. Till höger 3, du är lite osäker. Vi ska ha en här, vänta, väster 2, väster 2. Höger 2. Sten i spår, där var stenen. Väster 2 igen, höger 2 igen. Höger 2 igen. Väster 4, till höger 4. Höger, väster 4, höger 4. Väster 5, till höger 3, över krönet. Höger 3, över krönet där framme. Till en väster 5, sen en väster 3, väster 3 här, väster 3, väster 3. Till väster 5, sen har vi höger 2 i vägskäl. Höger 2. Höger 2 där, ja, perfekt. Höger 2 och sen till väster 2. Väster 2. Sen upp en liten ner till vänster, vänster, hopp, hopp, hopp. Okej. Okay. Kom igen! Kom igen! Tja, kör! Höger 3. Till väster 4. Väster 4 här. Höger 3 plus. Och så väster 3 i mål. Ja, det är sån det. Sorry, jag läste lite fel där. Ja, men det var, den kändes bra. Börjar komma, de är alltså shit vad man missar liksom, man hinner ingenting alltså. Det är helt sjukt vad man missar alltså. Det ringer någonstans. Ja, det är min tror jag. Ah, vad sjukt.